Sessa, ring. Klinga. Klinga. Bra, klinga. Bra, en gång till. Bra, duktig. Sessa, bra. Vackert. Duktig tjej. Sitt. Bra. Sitt. Bra. Sitt. Stanna. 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 Bra, stanna. Bra, stanna. Sitt. Bra, gumman. Duktig tjej. Duktig tjej. Här. Bra. Kom. Ligg. Bra. Oj, vad duktig du var. Oh, vad duktig du var nu. Bra, tjejen. Fot. Så, kom. Stanna. Stanna. Bra. Duktig tjej. Duktig tjej. Backa upp. Bra. Bra, kom fram. Backa upp. Bra. Duktig tjej. Sissa, låda. Kom, Sessa. Kom. Ska du stänga dörren här? Bra. Duktig. En gång till. Bra. Den är lite trög. Mm. Kom. Vi stänger en gång till. Ja, kommer. Bra. Nu gick den igen helt. Toppen tjej. Oj, vad duktig du var. Kom. Så, stå. Sessa. Bra, duktig tjej. Oj, vad duktig.
Så, kom Tessa. Kom Tessa. Så. Stanna. Stanna. Do it. Bra, duktig du är. Alltså, duktig du är. Vad kom du? Ligg. Ligg. Så. Och rulla runt. Rulla runt. Bra, duktig flicka. Duktig flicka. Oj, vad bra. Vi gör en gång till. Lyft. Bra. Bra, duktig. Bra. En gång till. Bra. Lyft. Bra. Bra. Lyft. Bra, du är jätteduktig. Jätteduktig. Balkan och Grekland. Duktig. Sen när vädret här hemma då till på fredag så händer inte mycket. Bra. Men vi har ett lite mer sammanhängande område som ger regn här i söder och öster. Och lite mer snöfall i väster och upp mot Härjedalen. Fredrik. Tack för det, Pia. Jag har bort det tillbaka 27. Sessa, vinka. Vinka, bra vinka. Duktig tjej. Bra. Sessa, kan du starta? Bra starta. Bra starta. Vad duktig du är. Oj, vad du är duktig. Sessa. Sessa. Så. Buga. Buga. Bra buga. Duktig tjej. Duktig tjej. Bra. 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 Varsågod. Göm dig. Bra, duktig tjej. Duktig tjej. Bra. Så. Sessa. Bort. Bra, duktig tjej. Duktig tjej. Bra, kan du göra en gång till? Bort. Bra, tack. Jättebra, varsågod. Ja, kom då. Ja, kör. Ja, runt. På fot. Bra. Runt. Bra. Kom igen. Duktig tjej. Runt. På fot. Bra. Duktig tjej. Så, sitt. Stanna. Stanna. Sitta, hallå. Fot. Kom, fot. Sitta, kontakt. Kontakt, bra kontakt. Bra, duktig tjej. Bra kontakt. Bra, vad duktig du är. Och kom igen. Och nu höll du på klockan, men du är jätteduktig. Kom igen. Bra. Slå dem. Bra, slå dem. Gå där. Bra,
Sissa, stanna. Sissa, Sissa, stanna. Bra. Sissa, snurr, snurr. Bra, stanna. Duktig tjej. Snurr, snurr. Bra, jätteduktig du är. Bra, nu går vi. Ja, vi börjar här. Kom igen. Ja, snurr. Bra, fot. Fot, fot, kom igen. Vänd. Bra, fortsätt. Fortsätt. Bra, duktig. Duktig tjej. Bra, duktig du är. Oj vad du är duktig. Eukalyptus. Tomburk. Tomburk. Störningsdoft. Grönsåpa. Inte leta. Så, varsågod och leta, Sessa. Leta. Bra, vad duktig. Hittar du direkt. Bra. 20 sugrör. Då har jag preparerat ett med eukalyptus. Och det är det rosa sugröret. Och nu kommer Sessa och leta. Sessa, leta. Varsågod. Här, här. Bra. Bra leta. Bra, det är ju det. Duktig du är. Bra, duktig. Nu ska vi se. Bra. Duktig tjej. Kom. Okej. Okay. Så. Oj, oj, oj. Så. Så bra. Vi gör det en gång till. Stanna. Vänd. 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 Duktig! Duktig! Åh, vad duktig du var! Runda! Bra! Duktig! Runda! Bra! Ja, varsågod, vänster, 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 där. Ja, bra, varsågod. Ja, hit. Bra, duktig tjej. Varsågod, mitten. Bra, hit. Alltså, en duktig tjej det var. Så blir det bonus. Duktig flicka. Tillbaka.
snäll. Kör, kör, kör. Ja, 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 ja. Bra! Duktig. Och hopp. Bra. Kom, en gång till gör vi. Och hopp. Bra. Kan du göra en gång till? Och hopp. Bra. Bra, duktig tjej. Oj, vad duktig tjej. Bra, gumman. Oj, vad bra du var. Sista, kom, nu kör vi. Kom. Bra, hopp. Bra, hopp. Bra, duktig tjej. Bra, tjejen. Varsågod. Bra! Bra! Vad du får gärna göra det här så fort som möjligt. Vi börjar med en bära. Så, kom här Sessa. Häråt! Häråt! Så, bra. Backa! Bra! Duktig tjej! Duktig tjej! Kom igen! Kom här! Här! Backa! Bra! Duktig flicka. Kom, nu tar vi nästa. Så, och så tar vi den. Kom, här. Bra, backa. Bra, duktig tjej. Bra, vad duktig du var. Vad duktig du var. Oj, vad gott. Sessa, kom. Mellan. Mellan. Bra. Framåt. Mellan. Kom igen. Bra. Vad duktig du är. Bra. Vad du är duktig. Mellan. Mellan. Bra. Duktig tjej. Duktig tjej. Och en gång till. Jajamän. Bra. Oj, vad duktig du var. Bra. Duktig du var. Sessa, kom. Här. Nej, här. Nej, kom. Så, Sessa. Galopp. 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 Vänd. Galopp. Galopp. Vänd. Galopp. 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 Vänd. Galopp. Galopp. Bra. Duktig tjej. Mitt. Bra mitt. Bra mitt. Bra mitt. Duktig tjej. Gå runt, gå runt, gå tillbaka, mitt, mitt, bra mitt, en gång till, och så går vi mitt, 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 bra mitt, bra mitt, duktig tjej, bra. Så ska vi se gumman. Sessa. Runda. Bra! Duktig tjej, duktig tjej. Duktig tjej. Varsågod. Bra. Ta en gång till. Runda. Bra, Sessa. Oh, vad duktig du är. Vad duktig du är. Runda. Så. Runda. Bra, du är jätteduktig. Varsågod. Bra. Hallå, kom igen. Så där. Bra, duktig. Bra fot. Bra fot. Bra fot. Runt in. Häråt, häråt, häråt. Bra. Här har vi ben och kyckling. Här har vi en vuxen. Här har vi kort kyckling. Här har vi hundkex. Kom igen. Åh, här har vi en elefant. Så, vad duktig du var. Jättebra. Varsågod. Varsågod. Ja, nej, inte vasken nu. Så. Åh. Åh, kom då. Ska du gå och lägga dig? Så, bra. Plats. Bra, duktig. Duktig tjej. Bra.
Bra! Duktig tjej! Bra! Kan du göra det igen? Vänta. Så. Varsågod. Bra! Jätteduktig du är. Bra gumman! Duktig tjej! Bra! Ska vi göra det? Ja, kom då. Och käpp! Käpp! Bra käpp! Bra käpp! Bra käpp! Ja, kom igen! Åh, bra! Duktig tjej! Åh, duktig tjej var det! Bra! Så bra! Gå runt! Gå runt! Gå runt! Gå runt! Gå runt! Kom igen! Och sista varvet, gå runt! Runt en gång till! Och runt en gång till! Bra! Och runt en gång till! Bra! Duktig tjej! Duktig tjej! Bra! Duktig flicka! Kom igen! Sista bakom! Så, upp! Köa! Köa! Stanna! Bra! Duktig tjej! Oj, vad du var duktig nu. Varsågod. Bra. Duktig tjej. Kom. Och så springer vi. Ja. Bra! Duktig tjej! Bra! Sätta! Kom! Häråt! Här! Kom! Sitt! Stanna. Hej! Give me five. Bra! Duktig! Åh, duktig du är! Sitt. Ligg. Bra! Oj, vad duktig. Vackert. Ligg. Bra! Duktig tjej. Vackert. Vackert. Ligg. Bra, duktig flicka. Bra. Kom. Så. Ligg. Stanna. Duktig tjej. Ah, så duktig du var. Kom. Här. Så. Här. Bra. Sitt. Bra. Stanna. Bra, duktig tjej. Duktig flicka. Bra, kom.